Jag orkar inte in dem mer gång. Jag vet att det inte finns behandling, men sprutorna hjälper mot smärtan och ingen cancerklinik. Jag vill dö här hemma. Jag kan inte lämna min dotter. Lön att äta. Nej, jag orkar inte. Ska du sova nu? Ja, vi behöver vila båda två. Godnatt. Godnatt. Åh, ett stjärnfall. Måste önska. Jag vill att mamma blir frisk. Nej. Snälla mamma, dö inte. Mamma, mamma, mamma! Mamma. Vad kan jag hjälpa dig med? Vad är jag? Vem är du? Du verkar sorgsen. Kom och sätt dig. Jag heter Rakel. Fast jag kallas mest för livet. Jag såg den på himlen. Åh, vad fin det. Det är skönhästen. Vad var det du hade önskat dig? Jag vill mamma blir frisk. Lea är redan hos sin mamma. Vem? Man kan säga att hon är döden. Det är inte för sent. Men om jag ska kunna hjälpa dig så måste du ta hit din mamma. Jag behöver hennes andetag. Det är bråttom. Du måste följa med. Mamma, snälla. Kom. Jaha, men din mamma, hon var den viktigaste. Här, det är mamma som hon måste upp galgen. Då finns ju hennes andetag här i. Vad bra tänkt. Jag tar hand om den. Det är hennes andetag som räddar henne från döden. Du ska åka till den andra sidan och hämta ett smycke med en bärnstensberglag. Men du måste vara mycket försiktig. Du får absolut inte bli upptäckt av Lea. Smycket är färdigt. Här får du. Tack. Men jag måste smida ett riktigt lås.
Humpa lumpa lite hyggas mynen smyger upp och det jag hoppas ur och upp är ditt nöja. Men det finns ingen bärsten. Humpa lilla lissa rillas mynen smyger upp och höj. Jo! Ja! Va? Skynda er tillbaka nu. Akta er för Lea. Möter man döden, då kan man aldrig återvända. Vad gör du här? Det är jag som är Lea. Det här är inget ställe för dig. Nu ska jag hämta din mamma. Inte den här gången. Lea, vänta. Jag har inte tid. Men titta vad jag har åt dig. Tänk allt du skulle kunna se med min kristallkula. Åh nej, den får du bara om jag får flickan. Låt gå. Du är väl en riktig liten ängel. Tack. Det här smycket ska du hänga om din mammas hals. Hon ska alltid ha det på sig. Mamma, mamma. Jag har ett smycke åt dig. Åh. Vilken fin bärnsten. Konstigt. Jag känner mig bättre. Morning. Och du är så fin. Jag älskar dig.